Vi vet inte vart Filip är någonstans. Ingen får veta att Filip är försvunnen. En liten grej har eskalerat. Lös det. Polis! Varför kunde du inte bara låta dig? Tror du jag vill bli indragen med det? Håll hakar med vägen uppåt. Det blir ett hårt slag för familjen. Top Dog. Uusi jakso joka keskiviikko. C-more.fi.